Vi är så tillbaka. Vi är så tillbaka. Äntligen kommer jag börja lägga upp YouTube-content igen. Jag vet att några har väntat i alla fall. Och jag har väntat också. Jag har ett nytt kontor som gör det möjligt för mig att lägga ut mer videos, tror jag, på lång sikt. Och jag är så otroligt taggad på den här serien. Kalmar FF behöver ingen introduktion. Ni har redan sett mig ha de två senaste spelen, tror jag. Eller ta hand om dem. Ta hand om dem. Jo, jag har tagit hand om dem ganska bra på de savesen. Men det här är med en liten twist. Och det är att jag inte är ensam i det här universumet. Utan Lars Burm, a.k.a. Jelusen FM, har tagit över Djurgårdens IF. Tillsammans i det här universumet. Och målet är egentligen att det ska vara en lång save, men mitt första mål är att vinna allsvenskan före honom. Det kommer vara tufft, men jag säger bara FUCK08. Vi är bönderna från Småland och vi är här för att stanna. Vi behöver inte prata om hur det går för Kalmar FF i verkligheten, för det finns inte i mitt sinne. Utan nu är det den här världen och det kommer vara otroligt kul. Vi kommer försöka ha lite fler avsnitt och så. Vi vet inte riktigt upplägget än, men vi kommer nog spela alltid med matcherna när vi möter varandra, tror jag i alla fall. Och jag tänker att vi går igenom truppen nu. Styrkor, svagheter. Och så försöker vi fundera på hur det kommer gå den här säsongen. Jag vill spela någonting ungefär så här. Den kommer utvecklas och sen kommer det säkert bli en 4-2-3-1 till slutändan ändå. Men jag vill ändå försöka skapa någonting lite mer annorlunda. Jag har tittat mycket så här in-depth tactic videos på Football Manager. Och då vill jag försöka skapa någonting lite annorlunda den här saven. Brolin i målet, han är grym på spelet. Skakig i verkligheten kan man minst sagt säga. Johan Karlsson som är skadad i verkligheten kommer spela som en inverterad ytterback eller en offensiv ytterback. Jag har inte riktigt bestämt mig än. Skulle vilja att han viker in så. Och hjälper Gojani och Hallberg när Gustafsson trycker upp. Möjligt att vi kanske gör Olafsson till en offensiv ytterback på försvar. Så att de här går ner. Karlsson kommer upp tillsammans med Hallberg och på inmittfältet. Gustafsson trycker upp och hjälper vårt nyförvärv på högkanten som jag kommer till sen. Sjöstedt, Sätra, jag kommer inte ändra någonting där. Det enda jag vill är att vi ska ta in en annan mittback i alla fall. För det känner jag att vi behöver i verkligheten. Olafsson är med oss på spelet här. Han har ju gått i verkligheten, men jag kommer utnyttja det och spela honom helt enkelt. För att det är säkert några spelare i Djurgården också som inte var uppdaterade när vi startade den här online-saven. Gojani, självklart. Jag kommer inte spela honom som en defensiv spelfördelare än. Även om han är en väldigt bra defensiv spelfördelare. Jag vill inte ha egentligen någon som är fokuset i varje anfall. Utan jag vill att vi ska spela till den spelaren som är fri, basically. Hallberg som är Carrilero kommer ju hjälpa upp här. Jag är lite fundersam på om jag kanske ska spela honom som en Metzalla. Så att han trycker upp här bredvid Skrabb och kanske hitta en boll till Skrabb som går djupet. Men det är mittfältet och sen har vi då Simon Skrabb som är skugganfallare, Islamovic som en bollmottagare på understöd. Och sen vårt enda nyförvärv än så länge, det är Ricardo Kishna, den före detta supertalangen som kom. Han började i Den Haag men sen gick han tidigt till Ajax och var en riktigt het spelare på både FIFA och Football Manager vill jag minnas. Men har inte riktigt fått att lyckas och då är frågan, kommer han få att lyckas här i Allsvenskan och Kalmar FF? Vi får se, men han har ett par trevliga stats, bollmottagningar, dribblingar, passningar, teknik, finessbeslut och så vidare. Bollspelet om boll, speluppfattning, hyfsad fysik, bara 28 år, får väldigt mycket lön. Men jag tror att om vi spelar honom rätt och hjälper honom så att han inte behöver springa så mycket så kan han faktiskt vara en riktigt bra tillgång till oss. Och att vi får honom på en free transfer, det tycker jag ändå är ganska fint. Jag gillar ändå att han gick tillbaka till Den Haag som inte ens var i högsta ligan. Men fick det inte tydligen att funka och så jättebra där ändå. Utan joinar oss nu på en free transfer. Vi har inte värvat några andra, tror jag inte. Vi kan gå in och kolla. Jo, vi har värvat tillbaka Douglas Bergqvist. Som en backup egentligen. Jag tycker han har varit grym för Kalmar FF varenda gång han har varit hos oss.
Han var ju en session, och sen vill jag minnas att han var en till session hos oss i typ en halv säsong, och sen gick han vidare till något lag, typ Varberg, nej Degerfors tror jag, som syns här på spelet. Nu är han i alla fall tillbaka. Han kom in på en free transfer han också. Jag tror att han, när det behövs, så kommer han vara bra. Vill vi spela en trebackslinje, då kan vi göra det nu, för att vi har tre bra, ordentliga mittbackar helt enkelt. Vi har inte sålt några spelare än. Jag kollar lite. Försäsongen har varit tuff. Men Malaga, Cordoba och Rion är väldigt tuffa motståndare. Vi knäpper till Lilleström lite. Och det gillar jag att se. Dino Slambovic, Lozätra gör båda målar efter att vi vänder backen från 1-0 till 2-1. Men kollar vi på vad vi förväntas komma, så är det ju en mittenplacering, och föga förvånande så förväntas Djurgården komma trea. Så vi kommer behöva göra ett jobb mot Djurgården helt enkelt, som på pappret är väldigt mycket bättre än oss. Men det här kommer bli en riktigt kul serie som jag ser väldigt mycket fram emot. Jag hoppas att ni kommer göra det också. Vi kommer spela lite matcher nu, och förhoppningsvis får vi en bra start på Allsvenskan mot Varberg, som fortfarande är i Allsvenskan på den här versionen. Whatever. Och vi har faktiskt tagit oss till vi har faktiskt tagit oss till Allsvensk premiär nu mot Varbergs boys. Vi har inte gjort några värvningar, men vi har ändrat om lite, och vi har nu Simon Skrabb som en central mittfältare. Han har ju lite mer tendens att gå framåt. Han tar sig fram när som helst det är möjligt. Gustafsson har inte det, så han passar ju lite mer i den här defensiva rollen. Och sen Gojani, som ändå har egenskapen att slå de där lite farliga passningarna, kommer hjälpa Hallberg, som börjar som en skugganfallare med Islamovic, Kishna, Karlsson, Sätra, Sjöstedt, Olafsson, Bolid. Och så får vi helt enkelt se hur detta slutar. Olafsson är lite trött, men han kommer ändå få chansen i den här matchen, och eventuellt bli utbytt då i slutet av matchen om det behövs. Vi måste vinna mot Varberg på hemmaplan. De blev botten sist i verkligheten, så vi har verkligen ingenting att skylla på. I love you, rolling a fortnight. Varberg spelar 4-4-2, så det ska vi definitivt titta på. Jag kommer spela, så vi börjar faktiskt från en sidlinjes point of view. Vi ökar tempot lite. Kishna ut på ögerkanten, blir av med den. Men vi kommer hålla koll på uppbyggnaden på ett litet långt sammandrag, känner jag. Och sen ska vi se så att inte det laggar alldeles för mycket. Yusuf ska skapa någonting det första de gör. Det hade inte varit en bra start. Bjerkebo, gamla Kalmar FF-spelaren Islamovic där. Och vi kan eventuellt kontra Kishna till Hallberg. Skrabb, det här är bra spel. Det är riktigt bra spel tidigt i matchen. Islamovic, och det är, jag tror det är ett Wilmer Rönnberg. Men det går bara en minut så leder vi matchen. Kom igen! Kom igen! Kan vi vara top of the league? Kan vi vara top of the league? Jag hann inte ta en screenshot och skicka till Djurgårdsmanagern. En väldigt pigg start. Jag gillade det jag såg med Simon Skrabb i den här centrala mittfältsrollen. Han vill ju verkligen driva upp här. Hallberg gjorde det bra också. Karlsson, jag gillar vad jag ser. Kul! Gustafsson, Karlsson till Simon Skrabb. Kan han vika in och hitta Hallberg som skjuter i stolpen, och vi har två dunderlägen redan efter 5 minuter spelade. Men här kommer faktiskt Varberg, och det är läge på läge på läge på läge på läge. Bra Olafsson. Hallberg som har börjat riktigt piggigt i den här matchen. Gojani, Gustafsson, jag gillar Gustafsson i den där rollen, och Gojani kommer i ett dunderläge. Och än en gång, Simon Skrabb är riktigt bra i den här matchen än så länge. Kishna, Skrabb, Hallberg ut till Kishna, Skrabb. De har ett riktigt bra samarbete där, och den går precis utanför. Här kommer Simon Skrabb igen till Ricardo Kishna, Skrabb, Gojani. Han har ett bra skott, och den går stolpe in. 2-0 efter mindre än en kvart spelat. Och vi dansar fram på guldfågeln. Oh. Alltså jag vet inte om Allsvenskan är redo för Kishna-Skrabb-kombinationen. Sen ett bra skott med fel fot från Gojani. Och det är en otrolig start. Och det är 3-0. Jag tittade inte, så jag skickade en screenshot till Jelusen om att jag ledde Allsvenskan. Och Melke Hallberg gör 3-0 i 24 minuten. Och det här är, det är en start. Det är en start. Ska vi göra 4-0 här i 67 minuten? Vi har ett... jag tror, jag gissar på att det är till oss, för att vi har varit så otroligt stabila defensivt. Simon Skrabb.
Simon Skarp ute på högerkanten, hittar Johan Karlsson. Och vi tar vår tid, vi har inte bråttom. Sjöstedt ut till, oj. Är det på detta sättet vi ska släppa in? Nej, vi, jag ser Lars Sätra är det. Simon Skarp är så nära på att göra det helt själv, assisterad av, var det typ Lars Sätra? Nej, det var det väl inte, men ett fint läge, skulle kanske ha gjort mål på den. Jag väljer att ta ut Olafsson nu eftersom att vi leder matchen med 3-0 och han var ganska trött. Kommer också att sätta in Jakob Trenskov istället för Ricardo Kishna. Något annat byte, Douglas Bergqvist kommer få göra sin andra debut för klubben, eller tredje kanske det till och med är. Och förhoppningsvis kommer vi kunna avsluta den här matchen lika starkt som vi har varit hela matchen. Oj. Simon Skrabb är ett skämt. Vilket mål han gör. Trenskov till Hallberg och sen pang, pang i målvakten. Kanske skulle ha tagit den där, men jag bryr mig inte. Yusuf, ska vi inte? Brolin fick visa upp sig lite också, det gillar vi att se. Och vi kommer faktiskt göra så att Leon Isa får komma in på topp. Jag tror det är en debut för honom på spelet. Och sen kommer Liam Prika komma in istället för Melke Hallberg. Och ja, får väl gå upp där ungefär. Så Leon Isa och Liam Prika på topp. Två talanger från akademin. Det är viktigt att vi lyckas ta fram några av dem där och förädla talangen vi har. Sen kanske inte 30 sekunder mot Varberg hemma i 4-0-seger kommer vara anledningen till att de lyckas. Men det känns kul att kunna släppa in dem på planen om de ens hinner in. Nej, de kommer inte ens hinna. What a flop. Oh well, 4-0 och vi är så redo för den här säsongen. Och vi har faktiskt spelat riktigt bra fotboll de första tre matcherna. Vi har ett 3-1 resultat mot Bromma-pojkarna där det faktiskt var ganska bra, men vi är effektiva. Simon Skarp, Melke Hallberg och Lars Sätra. Och sen nu senast så mötte vi Degen och slog dem med 4-1. Simon Skarp 2 mål, Melke Hallberg 1 och Dino Islamovic med även ett mål, och det såg fantastiskt ut. Nu blir det dock väldigt mycket svårare då vi möter Malmö FF. Jag kommer se till faktiskt endast till nästa match att Hallberg ska markera Anders Christiansen, för jag har märkt att det är han som styr spelet väldigt mycket när jag har analyserat motståndaren. Så här blir laget, jag har då dragit in Hallberg i mitten för att lättare kunna komma åt Christiansen, och så går vi in i matchen helt enkelt. Jag är väldigt nöjd med hur det sett ut. Vi har skapat väldigt mycket lägen, skapat väldigt bra lägen, men vi har ju mött Degerfors, Varberg och Brommapojkarna, och jag menar Degen och Varberg är ju de som åkte ut i verkligheten, så att det kanske inte säger jättemycket. Men förhoppningsvis ska vi kunna spela okej mot Malmö också. Det tråkiga är att Sergio Peña är ganska bra på bollen också, så det kanske inte hjälper så mycket att punktmarkera Christiansen, men vi får se. Och Dino Islamovic blir skadad efter ingen tid alls. Jag kör nog upp Kishna där faktiskt och gör honom till en falsk nia, och sen sätter jag in Jakob Trenskov ute på kanten istället. Och så, det var inte bra, absolut inte bra. Jag brukar inte tycka om att spela falska nior alltså. Okej, vi har eventuellt ett läge, det har inte hänt någonting i den här matchen än så länge. Gojani ut till Olafsson är på vänsterkanten, kan han inte in? Och till Hallberg i mitten! Och Hallberg gör sitt fjärde mål i matchen och vi leder i 39:e minuten borta mot Malmö FF, och det är ett kanonspel. Olafsson gör allting rätt ner på vänsterkanten, och sen har vi många spelare i boxen. Vi är solida defensivt och när vi väl kommer framåt så har vi spelare på rätt plats helt enkelt. Ett skott i matchen, ett mål. Man behöver inte ha mer. Alltså Malmö har inte skapat någonting överhuvudtaget. Och taktiken har funkat fantastiskt än så länge. Det är lång tid kvar. Vi kan definitivt tappa den här matchen. Men jag är nöjd med hur det ser ut. Här kommer dock Malmö som eventuellt har sin första highlight i matchen. Tahali är livsfarlig ute på den där högerkanten. Bra dribblingar och finess och allting. Och ni... Ohohoho, det går precis utanför.
De verkar vara... Jag kommer faktiskt slösa lite tid. Försöka frustrera dem lite. Men här kommer de igen och de känns som att de har börjat steppa upp nu. Och Tinnerholm ute på högerkanten. Christiansen. Åh, oh, vi rensar på! Oh, jag vet inte ens vad som hände. Vi rensar på mållinjen. Sen får de tyvärr bollen ändå på returen. Och det är Melke Hallberg som inte riktigt hänger med ner till Christiansen. Och sen är det lite schabbel mellan Johan Karlsson och Lars Sätre. Och vi har tappat nu i andra halvlek som man så ofta gör. Jag kommer faktiskt också sätta dit att Kalle Gustafsson markerar Nanasi. Så kommer jag dra ut Hallberg till vänsterkanten för att Christiansen är på högerkanten. Så blir det ännu bättre om han är på den sidan. Men det känns inte lika bra just nu. Jag kan faktiskt säga så att jag sätter upp Skrabb och gör honom till en pressande forward på understöd. Och sen sätter vi in Romario på ett centralt mittfält. Vi kommer även att Trenskov har inte varit bra på den där kanten. Och jag är faktiskt lite sugen på att ta ut honom. Men han får vara kvar. Men han har bara varit jättedålig. Här kommer Malmö också. Tinnerholm, det är högerkanten de har varit bra på. Här kommer Tahali. Den är för lång och den går ut i hörna. Och Malmö har ett läge i 89:e minuten. Vi går på knäna, vi är trötta. Det är tufft att möta ett Malmö FF som håller i bollen hela matchen i stort sett. Och det har en känsla av att de kommer göra mål i 90:e minuten. Om de inte schabblar till det här defensivt. Men det gör de inte. Vecka, Bolin har den. Och jag hade tagit ett oavgjort just nu. Jag kommer sätta in Axel Lindahl nu som en offensiv ytterback. Bara se om han kan med sin pace komma förbi på kanten eller någonting sånt. Leonisa kommer komma in som en offensiv spelare forward. Och så försöker vi ha Hallberg som en offensiv mittfältare på anfall. Och även säga till honom att ta fler risker. Så när han får bollen så vill jag bara, det enda han ska göra är att han ska försöka hitta Leonisa i djupet. Vi har 3 minuter kvar. Jag tror inte det kommer påverka oss defensivt. Så ett litet försök här. Men jag tror att det eventuellt kommer vara Malmö som hittar det sista målet. Tyvärr. Berg. Brown. Som jag inte ens vet vem det är. Den går i ribban typ. Tinnerholm. Gustafsson. Och vi försöker hålla i det här. Men det känns riktigt tufft. Lindahl nickar bort den. Det är hörna 92 minuten. Ska vi förlora första matchen för säsongen? Ett oavgjort borta mot Malmö som sagt. Jag tar det alla dagar i veckan. Vi ser riktigt trötta ut. Här kommer Tinnerholm igen. Botheim. De har tagit in flera spelare nu. Gojani, Romario. Blås av nu domaren. Blås av. Jag lever med det. Jag kommer säga att jag är nöjd. Det är ett mycket positivt resultat. Kom igen, fortfarande inte förlorat en match i den här säsongen. Det kan man inte vara besviken med. Här går det inte så jättebra mot BK Häcken på bortaplan. Häcken är definitivt det bästa spelet i ligan på den här versionen. Mikael Rygård gör 2 bra mål. Vad kan jag säga? Vi kämpar oss tillbaka, eller vi får lite lägen i slutet av matchen. Men overall inte bra nog. Och jag vill inte skylla på någonting, men... Kan inte backa. Så. Islamovic. Vår enda striker i stort sett är skadad. Så Skrabb fick börja som en bollmottagare. Och det gick så där. Och jag ska ha Hallberg där. Och jag hade honom i mitten hela matchen. Så att jag får väl lite skylla mig själv kanske. Men Islamovic är borta i 10 dagar till 3 veckor. Men vi ligger på en 4:e plats. 1 poäng efter Djurgården. Men to my defense har de haft ett... Jelusen har haft ett väldigt lätt spelschema. Så det börjar bli lite svårare. I nästa avsnitt så blir det Kalmar FF mot oss då. Så det är allting för det här avsnittet. Jag hoppas att ni är taggade på det. Jag tycker det ska bli svinkul. Vi känns ändå hyfsat jämna i hur bra vi har presterat i början av säsongen. Det blir en spännande match mot Djurgården. De har ju bra spelare, Lukas Bergvall och så vidare. Jag hörde ett rykte om att han var skadad. Så ja, man vet inte. Men ni kan ju pressa, trycka på gilla-knappen. Och kommentera vad ni tycker om det här upplägget. Så får ni ha det jättebra. Och jag uppskattar varenda av er som tittar. Tack för mig.